anser att man alltid har nytta av oberoende av storleken på skogsinnehavet, så har man nytta av de här rekommendationerna. Och man behöver inte själv liksom pröva genom försök och misstag, utan rekommendationerna grundar sig på så lång forskning att därifrån kan man få det där möjligheten att själv idka ett vettigt skogsbruk och man baserar det på de här rekommendationerna. Vem som helst som har jobbat lite längre kan ju bilda sig en egen uppfattning och göra sin egen strategi hur man gör. Nu är det ju så att de här rekommendationerna ger ändå liksom den där basen för och den där ryggraden för att om du vet att om du följer rekommendationerna så då idkar du god skogsvård.